Hur ser det ut i ingången mot startbanan? Så är det fortsatt Fredrik Köhler som leder fältet. Det verkar som att Liljeblad har något bekymmer med sin bil. Han har inte riktigt det där tempot som behövs här. Det är ingen som går så. Fram i ledningen, vi har Marcus Gustafsson ut på det tredje varvet, så är det